Då ska vi se. Då ska jag visa att den här likheten gäller. Så Jag börjar med att säga LÅT Z vara lika med A plus BI. Och så låter jag W vara lika med C plus i på det där sättet. Och sen då så får jag utifrån det här så kan vi ju titta på vad Z konjugat är, det måste ju då vara A minus BI. Byter tecken här. Och W konjugat, det blir då C minus DI. Och Z minus W, vad är det för någonting? Jo, det är ju då lika med A plus BI. A plus BI. Och så sen ska vi ha det minus. W som är c plus di på det där sättet. Och vad gör vi då? Jo, då får vi ta och ta bort den här, den här parentesen och byta tecken. Så då får jag det här lika med då a plus bi minus c minus di. Som är då lika med a minus c som är realdelarna. Och så sen B minus D. Så det blir plus B minus D inom parentes I. Så där. Så här är realdelen och här har jag imaginärdelen. Så. Och Z minus W konjugat. Det är ju då A minus C. Det här är ju realdelen. Men sen byter jag tecken. Minus B minus D. Så där i. Så. Nu tror jag vi har tecknat allt för att kunna räkna det här då. Och få ordning på allt. Vi tittar på vänsterledet här då. Vi har Z minus W konjugat. Och det var ju då lika med A minus C. Minus det här då. B minus D gånger I. Sådär. Sen tittar vi på högerledet. Och Det var då z konjugat minus w konjugat. Och Här har vi inte räknat ut vad det är men vi vet vad z konjugat är. Det är a minus bi. Och vi vet vad w konjugat är. Det är då minustecken. Och så Sen har vi då c minus di. Sådär. Och här då tar vi bort parentesen byter tecken så får vi A minus B i minus C plus D i så där. Sätter vi det lika med Lika med realdelarna här A minus C. Så där och nu sneglar vi för nu har vi ett minustecken där. Så då låter jag minustecknet stå. Och när jag tar ut ett minustecken här. Så blir det här negativa talet det blir positivt. Så då får jag B här. Och det här positiva talet det blir negativt. Så blir det minus D. Och så blir det I här. Och då ser jag att det där är lika med det där. Så vänsterledet är lika med högerledet. Vilket skulle visas. Alltså så gäller den här likheten.